Välkomna och jag hoppas ni åt lite gott fika. Det tyckte jag var gott, jag hoppas åt inget. Vi tänkte bjuda på en musikalisk odyssé där vi får följa en stackars man på sin jakt efter lycka och kärlek. Ja, om ni känner att ni blir meddragna så får ni väldigt gärna använda era händer. Nej, jag menar händer. Ja, jag hoppas verkligen ni kommer njuta av våran fina konsert. Det kommer ni göra. 1, 2,